semester. Vi måste med på lister för varje handa enda mån. Du vaknar mitt i natten och grubblar över skatten. Ja, plånboken har många hål. Och min kassera Nilsken vid dörren kräver dig. Och då du måste svara nej. Alldeles strax kommer Alternativ för Sveriges torgmöte att inledas här i Falun. Alltså alldeles strax, Alternativ för Sverige. Svenska
Alldeles strax inleder Alternativ för Sverige sitt torgmöte här i Falun. Varmt välkomna allihopa att lyssna på Sveriges nästa riksdagsparti! Det här är ett meddelande till alla resenärer som ska återvandra till Afghanistan, Somalia, Irak, Rumänien, Syrien, Eritrea, Turkiet, Uzbekistan och Marokko. Era flyg är redo för avfärd. Gå till gate. Ombordstigningen börjar nu. Observera att flygplanen abonneras av Återvandringsverket för invandrare som på olika sätt har missbrukat vår gästfrihet. Säg hej då till Sverige. Det är dags att åka hem. Hallå Falun! Hallå Dalarna! Vad roligt att vara här! Är det bra? Ja! Jätteroligt att vara här i Geislerska parken i Falun. Och ett debacle har uppstått här där Socialdemokraterna också tydligen har fått tillstånd samtidigt som oss här i Geislerska parken. Och vi har redan hamnat i krig med varandra. Men vi är här en timme och kommer att nyttja vår grundlagsskyddade rättighet att hålla tal här i centrala Falun. Socialdemokraterna var inte särskilt medgörliga och de hävdar naturligtvis sin rätt att hålla tal samtidigt. Och någonstans så bottnar väl det här i ren och skär inkompetens på kommunal nivå. Och kanske även i polismyndigheten när man ställer ut två olika tillstånd på samma plats. Så skyll inte på mig, det är inte jag som har gjort det här. Men vad ska vi göra? Vi har den här platsen och vi hävdar vår rätt att stå här och prata naturligtvis. Socialdemokraterna, de är naturligtvis ursinniga över att någon annan har rätt att vara på det här torget samtidigt, för de är vana vid att alltid få som de vill, hela tiden. Det här är vår plats, vi socialdemokrater, vi är störst, bäst och vackrast. Nej, det är ni inte. Ni är, säger som Ny Demokrati, vad är likheten mellan kräftor och socialdemokrater? De är röda, går bakåt och kostar svenskarna en massa pengar. Vi är alltså här i Falun för att prata om vår viktigaste fråga, återvandringen. Vi är ute på återvandringsturné och vi befinner oss mitt i den här turnén. Vi har snart genomfört hälften av alla torgmöten. Vi har 50 torgmöten över hela Sverige. Vi har varit i stort sett över hela Norrland. Och sen har vi kommit ner nu till Dalarna där vi håller torgmöten idag i Falun och senare idag i Borlänge. Så ni som är här, kom gärna med oss till Borlänge, och ni som tittar live, fortsätt titta live på det här mötet och på Borlänge-mötet. Det ska bli väldigt roligt att tala där också. Vi har märkt nu under hela turnén att det finns ett massivt stöd för ett nytt politiskt parti som vågar driva återvandringen som den viktigaste frågan. Som inte längre ryggar tillbaka och ber om ursäkt för sig själv. Det partiet är Alternativ för Sverige. Trots de vansinniga problem som det här landet brottas med i sviterna av västvärldens mest extrema invandringspolitik, så är det fortfarande inte ett enda parti som har vågat säga det som alla kan se, nämligen att återvandring behövs.
Har man tagit in för mycket vatten i båten, ja, då måste man skopa ut vattnet. Det finns ingen annan lösning. Inget parti har vågat säga det här, utom Alternativ för Sverige. Och nu när Alternativ för Sverige har lanserats, vi har funnits i ett halvår, ja, då börjar ju den här frågan att komma upp på den politiska agendan. Innan vi fanns, före den 5 mars, så fanns inte ordet återvandring i den politiska debatten. Fanns överhuvudtaget inte. Men sen vi lanserades så är det här ett begrepp som dyker upp i den politiska agendan. Det är till och med ett begrepp som Sverigedemokraterna börjar prata om, pliktskyldigt naturligtvis, för att man är rädda för att blöda väljare till Alternativ för Sverige. Men tänk er om vi inte hade lanserats den 5 mars. Då hade det alltså varit en valrörelse utan förekomst av begreppet återvandring och idén om återvandring för att säkerställa att Sverige kan bli ett tryggt land igen. Jag ska också berätta att igår kväll kom en ny opinionsundersökning från YouGov. Ni har säkert läst den redan. En ny opinionsundersökning från YouGov, ett opinionsinstitut i Sverige, som visar att övriga partier, exklusive feministerna i FI, övriga partier får 4,8%. 4,8%. Vi ökar alltså från den tidigare mätningen och visar att den tidigare mätningen, det var inte bara statistisk varians som ledde upp till 4,7% då, utan vi befäster den nivån och ökar ytterligare lite till. Och det visar att Alternativ för Sverige, ja, vi inte bara knackar på riksdagsporten, utan vi kan mycket väl befinna oss över spärren just nu. Vilka skulle annars ha de här 4,8%? Ja, det är svårt att tänka sig några partier som egentligen får något större utrymme, som ens existerar i vanliga människors medvetande, förutom Alternativ för Sverige. Man tänker, det är alltså väldigt, väldigt svårt att föreställa sig att någon betydande del av den här stapeln på 4,8% skulle tillhöra något annat parti. Utan det är Alternativ för Sverige som står för merparten av den här stapeln, och sen är det mindre partier som delar på några tiondelar. Det tror jag. Så återigen, det här visar svart på vitt att en röst på Alternativ för Sverige, det är högst sannolikt en röst på ett nytt riksdagsparti. Det är en röst som på allvar skulle åstadkomma en politisk jordbävning i Sverige. Din röst kan alltså vara den röst som gör skillnad för att få in ett nytt politiskt parti i riksdagen för första gången på 8 år. Sverigedemokraternas inträde i riksdagen skulle blekna i jämförelse med vårt inträde. Det skulle alltså bli någonting som helt och hållet skrev om de politiska reglerna. Den politiska spelplanen skulle ritas om i grunden när Alternativ för Sverige kommer in i riksdagen. De andra partierna, de skulle vara helt oförberedda på det här. De skulle vakna upp kallsvettiga som från en mardröm och inse att mardrömmen fortfarande existerar i verkligheten när vi kommer in i Sveriges riksdag. För vi kommer vara ett parti som konfronterar de etablerade partierna. Socialdemokrater som har vanstyrt det här landet i årtionden kommer att konfronteras. Vi kommer ställa dem till svars för vad de har gjort med Sverige. Socialdemokrater, moderater, centerpartister, vänsterpartister, ja, till och med sverigedemokrater. Alla de som kommer att behöva kritiseras kommer att kritiseras av Alternativ för Sverige. Med rätta. För det finns idag inget parti i Sverige som är helt utan skuld. Naturligtvis är Sverigedemokraterna ett parti som har varit positivt för Sverige i många avseenden. Men det är också ett parti som har svängt i väldigt många frågor, svikit sina väljare i centrala frågor såsom utträde ur den europeiska unionen, ett strikt nej till NATO. Man har också liberaliserat sin invandringspolitik. Man har efter Jim Åkessons sjukskrivning sett att liberalerna i partiet flyttat fram sina positioner, och nu driver man helt öppet linjen om att Sverige ska ta emot ännu fler kvotflyktingar. Samtidigt som vårt grannland Danmark lämnade hela kvotflyktingssystemet. Socialdemokraterna i Danmark lämnade kvotflyktingssystemet med hänvisning till att landet är fullt. Och det så kallade invandringskritiska partiet i Sverige går till val på att öka antalet kvotflyktingar. Upp och nervända världen! Det här ska vi komma till rätta med. Och Sverigedemokraterna kommer också att vakna upp när vi kommer in i riksdagen. Det kommer vara positivt för Sverigedemokraterna. Men jag vill här och nu verkligen uppmana er alla att gå förtidsrösta på Alternativ för Sverige. Tipsa familjemedlemmar, nära och kära, om att det nu finns ett nytt parti som på allvar kan utmana politikeradeln i det här landet som har vanstyrt och förlöjligat år efter år. De lever alltså i en helt isolerad verklighet. Och det märker man inte minst när man träffar de här socialdemokraterna, hur de beter sig mot vanliga människor som nyttjar sin grundlagsskyddade rättighet. De ser sig alltså som en egen liten elit.
ett etablissemang som står över vanligt folk. Det är vanliga folk som de säger sig representera. Det betraktar de i stort sett som ett pack som ska hålla tyst och inte säga någonting. Det är så man ser på sina väljare. Idag kommer ni höra tal om mig. Jag heter Gustav Kasselstrand. Jag är alltså partiledare för Alternativ för Sverige. Och ni kommer höra en utfrågning av Marcus Jonsson och av Per Sefason. De kommer fråga ut varandra om kulturpolitik respektive vår politik för att dränera det politiska träsket. Och med de orden så vill jag välkomna fram Marcus Jonsson och Per Sefason. En varm applåd! Tack Gustav. Som sagt, jag heter Per Sefason. Med mig har jag Marcus Jonsson. Vi är 7-8 på riksdagslistan. Och vi ska börja med att prata lite kulturpolitik. Och det här är ett område som ofta kännetecknas av en ganska torr debatt i Sverige. Visionslös och tråkig. Men så är inte vår politik på området. Jag tänkte börja, Marcus. Varför är politiken, eller kulturen, viktig för politiken, ska jag säga? Ja, precis. Tack för den introduktionen, Per. Man brukar ju säga att kultur ligger uppströms från politik. Om man tänker sig att samhället är en flod som rinner ner mot havet, så är politiken, mynningen, deltat på den här floden. Och kulturen i vid bemärkelse ligger uppströms från det här. Och om man tänker efter så är det hela ganska logiskt att filmer, böcker, teateruppsättningar, det samtal och debatt vi för i samhället, det har en större påverkan på politiken i Sveriges riksdag än vice versa. Hollywood och J.K. Rowling, för att ta en författare, Harry Potters författarinna, de påverkar samhället mer. De påverkar våra föreställningar om vad som är rätt och fel. De påverkar våra drömmar och visioner om samhället mycket mer än vad Stefan Löfven gör. Du är en av huvudförfattarna till, eller kanske huvudförfattaren ska säga, till vårt kulturpolitiska program. Och i det så nämner vi att högern, borgerligheten, lämnat walkover i kulturfrågan. Att vänstern helt har fått dominera kulturen. Vad har det här gett för konsekvenser? Ja, precis. Tidigare på vår återvandringsturné så har jag hållit anföranden om det vi kallar för vänsterns långa marsch genom institutionerna. Och då nämner jag begrepp som 68-vänstern till exempel. Och vad man menar med det är ju naturligtvis en mycket mer djupgående ett djupgående kulturellt skifte som pågick mycket, mycket längre än ett enskilt år. Men det fick så att säga sin utblomning 68 eller i åren kring 60-talets slut och 70-talets början. Så det har blivit liksom en symbol för det här kulturella skiftet som har inträffat. Och en av de här sakerna som sticker ut i och med det här kulturella skiftet är just hur den elit som föregick 68-orna, den här gamla, vad ska man säga, borgerliga, klassiskt västerländska eliten, den bara föll ihop, den gjorde inget motstånd, den hade ingenting att sätta emot mot den nya kultur som blommade ut på 60-talet och framåt. Och så har det ju fortsatt. Borgerligheten har varit fullständigt ovillig att egentligen göra någonting på kulturens område. Man har gett upp från början utan strid och valt att fokusera på lagstiftningen, på ekonomin, någon mån på försvaret. Och det känner ni säkert igen, att de borgerliga partierna har ju aldrig haft någon kulturpolitik. Och det har ju gått så långt att idag förknippar man ju kultur med vad vänster. Det är samma sak i många människors uppfattning. Just det. En följd av vänsterns dominans, det är det vi även pratar om i skolprogrammet. Den relativism, kunskapsrelativism eller relativism i övrigt som genomsyrar samhället. Kan du förklara snabbt vad det är och vad det får för följder i samhället? Ja, alltså den här nya kulturen som växte fram hade ju en vilja att omstörta precis allting. Man hade ett kritiskt synsätt på den gamla kulturen, och inte bara kritiskt på några områden utan kritiskt i sin helhet. Allting skulle vändas upp och ner. Och skolan är ju ett väldigt bra exempel på det. Förr i tiden när våra föräldrar gick i skolan, eller kanske ännu tydligen när våra far- och morföräldrar gick i skolan, då höll en lärare anföranden, lärde ut fakta till barnen som man sedan fick plugga in så att man kunde det. Så att man kunde Sveriges historia, så att man kunde multiplikationstabellen, så att man kunde ordklasser.
så att man kunde använda sig av det svenska språket på ett korrekt sätt. Men det här har ju förklarats som om det är ett slags förtryck, ett kunskap, ett slags förtryck, en förtryckande struktur som klankar ner på de som är lite mindre begåvade eller vad man ska säga. Men det är precis tvärtom, det är de som har svårt i skolan som förlorar allra mest på att man inte har den här faktabaserade undervisningen, utan barnen ska söka sin egen kunskap, hitta sin egen kunskap och så vidare. Och det är ju bara väldigt få barn som klarar av det. Precis som du säger, just språket har ju av vänstern tagit som någon slags maktinstrument att ord förbjuds. Du har varit inne på det tidigare när du pratat om PK-samhället och det förtryck vi lever under. Vi skriver också att, som du var inne på lite på, att dagens kultur är kritikfokuserad. Man är inte konstruktiv längre, utan allting handlar om kritik. Kan du ge ett exempel eller utveckla det lite? Ja, precis. Det är i någon mening så att hela vårt samhällsliv syftar till att bryta sönder förståelsen för saker och ting. En sån sak är ju till exempel ett begrepp som svenskhet eller begrepp som manligt och kvinnligt. Det är ju saker som är så självklara och så uppenbara för alla människor att de aldrig behöver förklaras. Alla vet intuitivt vad det är, det vill säga att man förstår dem av att se en svensk eller se en kvinna, så vet man att det här begreppet är vad det är. Men just de här sakerna har ju vänstern vänt sig emot och kritiserat de här begreppen till den grad att de inte längre är användbara. Om en tidigare kulturelit, mer klassiskt orienterad kulturelit, strävade efter att förklara saker som är svåra att förstå, så syftar ju dagens kulturelit till att fördunkla och försvåra det som är uppenbart och självklart. Så man har återigen vänt på perspektiven 180 grader. Det var ju ett tydligt exempel på det här för bara några dagar sedan när nya läroplanen kom upp för förskolan, när de hade strukit då pojke och flicka ur läroplanen. Arkitekturen, det är tydligt när man kommer till en stad som Falun eller vilken annan stad i Sverige som helst. Det har rivits mycket. Många som kommer till Sverige undrar när vi blev bombade under andra världskriget, för att det ser ut som allting har byggts på 50-talet i en brutalistisk stil. Varför är arkitekturen så viktig? Ja, arkitekturen är ju på något sätt stadsrummets motsvarighet till hur vi klär oss och uppför oss som personer. Det spelar ju roll vad man ger för intryck till människor. Och jag skulle säga som så att de flesta människor, om man är konst- eller arkitekturintresserad eller inte, eller om man är en lekman på området, förstår ju när de står inför någonting vackert, storslagen arkitektur. Alla som har gått in i en klassisk katedral eller en stor kyrka slås ju på något sätt av en ödesmättnad av den här fantastiska byggnaden, alldeles oavsett om man är religiös eller inte. Och jag tänkte ta ett exempel från Stockholm. Jag vet inte om ni känner igen den här vyn, men när man står vid Gamla stan i Stockholm så kan man se, det är ett Stockholms stadshus. Sen kan man se de här Klarabergsskraporna, tror jag de kallas. Hötorgsskraporna, tror jag. Hötorgsskraporna kanske. Och så sen kan man också se en ny konferensanläggning som heter Stockholm Waterfront. Och då har vi stadshuset som är en väldigt vacker, inbjudande, nationalromantisk byggnad som drar mängder av turister som vill se på den här fantastiska arkitekturen. Sen har man de här skraporna från 60-talet som bara är liksom, de är bara fula, vare sig mer eller mindre. Och sen har man det här postmoderna schabraket Stockholm Waterfront som ser ut som ett rymdskepp som har kraschlandat mitt i Stockholm. Och man kan verkligen se arkitekturens nedgång i ett enda synfält, så att säga. Och arkitekturskrået är kanske det som är mest tydligt för folk, hur alienerat, hur främmande det är för vanliga människor. Alltså, arkitekterna idag bygger byggnader som ingen egentligen vill ha, förutom de själva, inte ens de vill egentligen ha, för de bor inte i de monsterna som de bygger. Men med det sagt, är vi då emot allting som är nytt? Ska allting bara vara som det var förr, eller finns det arkitektur som är ny som ändå är bra? Vi är naturligtvis inte emot allting som är nytt, och det finns ju mängder av skäl och tillfällen då gamla byggnader måste rivas. De inte fyller något syfte längre, eller de har tappat sitt värde på olika sätt, även arkitektoniskt. Men vi är emot förfulningen av de svenska städerna, och det kan ingen förneka att det har skett i nästan varenda svensk stad de senaste 50-60 åren. Det finns ju hur många svenska städer som helst, stora som små, som har fått pittoreska stadskärnor eller klassiska
landmärken, klassiska byggnader, rivna. Och så istället så har man fått ett grått domushus mitt i stan. Som ingen tycker är vackert, bara är deprimerande. Och folk blir närmast förtvivlade när de tittar på det. Så att nej, vi är inte emot det nya. Men det nya måste ju också addera någonting. Så är det ju med all kultur. Det måste ju tillföra någonting, bygga på civilisationen, bygga på kulturarvet. Bara för att det är nytt har ju inget värde, utan det måste tillföra någonting. Och det gör ju i väldigt låg utsträckning dagens arkitektur. Precis, det ska bli en helhet så att säga, harmonisera allting. Exakt. Om man kollar runt om i Europa, utvecklingen har ju varit ganska liknande. Med då skillnaden att de andra länderna har oftast varit krig och de har fått sina stadskärnor förstörda. Men i resten av Europa återuppbygger man ju det gamla. Om man åker till Dresden till exempel, som blev helt förstörd under andra världskriget, så bygger man upp den igen i den stil som då existerade. Budapest är ett annat jättefint exempel. Varför tror du att det här görs där men inte här i Sverige? Ja, dels naturligtvis så bygger man upp de här städerna direkt efter andra världskriget, och då hade ju inte riktigt den här destruktiva arkitekturen slagit igenom på full front. Men jag tror, men det är också som du säger, att även nyproduktioner i till exempel Tyskland har en klassisk stil, ett klassiskt uttryck, och inte det här modernistiska eller postmodernistiska som ser ut som rymdskepp som har kraschlandat. Och jag tror att det är som på område efter område i Sverige. Vi har de sämsta politikerna, vi har den sämsta median, vi har de sämsta kulturpersonligheterna och vi har de sämsta arkitekterna också, som vill bygga fult av någon anledning. Och locket har ju legat på sunt förnuft på vartenda område i Sverige under så lång tid. Och det är inte riktigt så illa i andra länder. Och då blir det ju så att då kan man bygga vackert i ett land som Tyskland. Även om de är hårt drabbat av politisk korrekthet också. Och just arkitekturen, det nämnde jag nog inte. Men det är ju inget annat parti riktigt som lyfter den här frågan. Trots att det är någonting som alla vi hela tiden ser och vad ska man säga, drabbas av, vill jag på säga. Men som påverkar oss i vår vardag. Och vi är det enda parti som faktiskt har en plan för att förfina Sverige snarare än förfula. Vad går den ut på? Ja, visst är det så. Det är, jag har aldrig någonsin stött på en arkitekturplan som handlar om att vi ska göra Sverige vackrare. Och de flesta partier pratar ju inte om den här frågan överhuvudtaget. Fastän det är någonting som alla människor när de får höra talas om det här som hajar till och tänker så här, men gud, just ja, det där är ju jätteviktigt. Hur stadsrummet ser ut, att vi har vackra omgivningar. Och det alternativ för Sverige vill göra, det är ju att ha en nationell strategi där vi går igenom stad efter stad efter stad och så ser vi vad finns det för klassisk arkitektur, vackra byggnader som har förgåtts under den här rivningsvågen och vad är det för schabrak, för brutalistiska rymdskepp som har kommit till det ställe. Och så vill vi helt enkelt riva det som är fult, riva det som förfular städerna och bygga vackert. Om det finns något landmärke i någon stad som verkligen sticker ut men som har då rivits, ja, då ska det byggas upp igen. Det här är ju, som sagt, de flesta människor har kanske ingen relation till specifika skatter eller vidare, men byggnader, det ser vi alla hela tiden och det är något som verkligen påverkar oss. Det är, därför bör man rösta på Alternativ Sverige om man tycker att arkitekturen är viktigt. Men vi går vidare. Den senaste decennierna har ju medielandskapet förändrats kraftigt i Sverige. Kanske mer i Sverige än något annat land. Skulle du kunna beskriva vad som har hänt? Ja, enkelt uttryckt som jag säger att vi har fått en fragmentering av medielandskapet. Det har splittrat på en rad olika sätt. Dels så har ju internets intåg och det faktum att alla går runt med en superdator i fickan nu för tiden har ju gjort att tillgången till nyheter och sättet att ta del av nyheter och nyhetscyklerna har förändrats. Vi konsumerar nyheter nu dygnet runt. Det är inte så att Dagens Eko klockan 12 är på något sätt agendasättande som det var för 15 år sedan. Så det är ett sätt som det har förändrats. Sen har ju våra samhällen också fragmenterats och splittrats längs med kulturella och religiösa och etniska linjer. Och det här gör ju att om en svensk i Kiruna och i Malmö för 30 år sedan fick samma bild av Sverige varje dag när de tittade på Rapport och Aktuellt. Man fick en enhetlig nyhetsbild. Så är den helt splittrad idag. Och nu så ser vi på något sätt olika samhällen beroende på vårt ursprung, vår ålder, var vi bor i Sverige och vad vi har också för politiska intressen och så vidare. Så det är ju den skillnad
som medielandskapet har gått igenom. Och svaret på det här från de stora mediejättarna, det har ju inte varit att försöka bredda sig och nå nya målgrupper, utan tvärtom har ju det handlat om att bli ännu mer politiskt korrekta och ännu tydligare bara så att säga rikta sig mot den elit som vi har, eller det etablissemang som vi har i Sverige. Det är för dem som de här nyheterna skrivs och presenteras i de stora mainstream-medierna. Som du säger, det är inte bara så att i takt med att medielandskapet har blivit större att folk konsumerar mer, visserligen är det så i viss del, men samtidigt har ju gammal media tappat väldigt mycket till alternativa medier, till nya uppstickare. Du var inne lite på det. Vad tror du är huvudanledningen? Varför tappar DN läsare? Varför tappar SVT-tittare? Det är ju för att de här medierna missköter sig fruktansvärt grovt. Som jag nämnde, man har istället för att försöka bredda sig, istället för att försöka förklara samhället för större målgrupper, så skriver man nu för en viss typ av person. Man sänder sina nyheter för en viss typ av person. Och man ska inte vara allt för fördomsfull, men det är någon slags vänsterliberal mediekonsument i storstäderna eller i provinserna runt om i landet. Det är det som är idealnyhetskonsumenten för public service och för DN och de här stora tidningsdrakarna. Men då träffar man ju en mindre och mindre del av befolkningen hela tiden. Och jag tror att det största problemet med våra journalister i det här landet, det är att de inte är nyfikna. De är inte nyfikna på samhället, utan de ser sin roll som en slags politisk roll. De ska förmedla ett politiskt evangelium till folket istället för att vara en objektiv betraktare, eller i alla fall göra anspråk på att vara en objektiv betraktare av samhället. Media kallas ju ibland tredje statsmakten, att det är ett instrument för folk att få makthavare granskade, få objektiv sanning. Det finns ju en paradox i det här någonstans, att det kan vara en garant för frihet, men det kan också vara precis tvärtom. Kan du förklara varför? Ja, precis. Den här föreställningen om medierna som demokratins smörjmedel härrör ju från 1800-talet, när tidningsväsendet växte fram och demokratin växte också fram i Europa. De har på något sätt vuxit tillsammans. Och nu ser vi ju ett skifte i medierna där det har blivit, som jag beskrivit tidigare, att man riktar sig mot en mindre och mindre grupp. Och sanningstörstande svenskar har ju fått vända sig till alternativa medier istället. Och jag skulle vilja hävda att det är inte så som journalisterna vill låta göra gällande, att de är längre någon slags smörjmedel för demokratin, utan snarare är de ett hot mot demokratin. Och det är det som är den här paradoxen, att de är inte nödvändigtvis smörjmedlet, utan kan också vara hotet mot demokratin. Och jag tycker det, därför att det är ju i våra stora medier som faktan förmörkas. Det är ju i våra stora medier som debatterna dör. Det är där människor som kritiserar problemen i Sverige hängs ut. Och inte hängs ut i någon slags saklig debatt där man ges möjlighet till genmäle på lika villkor, utan man stämplas som en rasist eller islamofob eller vad det nu må vara. Precis. Det här hänger lite ihop med ämnet vi kommer att diskutera senare, det dränerade politiska träsket, för att det här är svårt att urskilja från det ena från det andra. Men som du sa, en stor del är ju det här att medierna har växt ihop med etablissemanget på något sätt. Mm. Och en av anledningarna i vår analys är att pressstödet är en stor del av det här, anledningen till att det blivit som det blivit. Vad vill vi göra med pressstödet? Ja, precis. Pressstödet är onekligen en del av det. Och för er som inte känner till, så är det helt enkelt ett statligt stöd till tidningar. Och det här instiftades ju en gång i tiden för att hålla socialdemokratiska tidningar om ryggen och under armarna. De var ju ofta andra tidningen på de orter där de fanns, det vill säga det fanns en större tidning som var borgerlig, som var mer lönsam, och sen fanns en socialdemokratisk tidning som man då ville hålla igång, och då startade man ett statligt pressstöd till där. Men nu har ju det här, som så mycket annat av den statliga bidragsfloran som går till institutioner och går till sektorer av samhället, utformat så att alla gynnas av det här, så ingen vill bli av med det. Och det finns ju massor av tidningar i Sverige, till och med stora tidningar, som får pressstöd och som annars inte skulle gå runt. Det finns perifera vänstermagasin som inte har någon läsare eller någon prenumerant. De kan publiceras enbart på grund av att skattebetalarna tvingas betala för det här. Och det kommer vi sätta stopp för. Vi lägger ner pressstödet helt och hållet.
en pervers effekt av presstödet är ju det här att tidningarna blir mer fokuserade på egentligen att följa ett regelverk istället för att lyssna på medborgarna. En annan organisation som det har varit mycket liv om, hela det politiska etablissemanget verkar dock vara helt överens om att de ska vara kvar nu, till och med Sverigedemokraterna, det är ju Sveriges Radio och SVT. Man har till och med ställt sig bakom den här nya finansieringsformen med beskattning istället för avgift. Vad är vår inställning till public service? Public service kan ha ett värde, det tycker vi. Det finns ett värde i att man ska kunna publicera eller sända program som har ett allmän intresse. Det kan vara gudstjänster kanske eller nyheter på minoritetsspråk eller något sånt där. Som aldrig skulle kunna bära sig på kommersiell grund men som ändå fyller ett syfte i samhället. Och därför vill vi behålla en liten public service-organisation. Men SVT och SR och UR i sin nuvarande form måste först läggas ner. Alla får sparken. Alla politrucker får sparken. Och sen bygger vi upp en ny, mycket mindre public service-organisation med journalister, med mediamänniskor som hedrar journalistiska ideal i praktiken och inte bara i tankevärlden. Precis, och public service förfall går ju hand i hand med det du har talat om på tidigare torgmöten, vänsterns marsch genom institutionerna. Jag kan rekommendera alla som tittar live eller ni som är här att gå in på YouTube eller Facebook och titta på Marcus tidigare anförande om det. Man brukar ju säga, om jag får inflika, att det här 68-ernas demonstrationståg, det vandrade ju rakt in på TV2. Och så blev det var de som utgjorde TV2 så att säga och blev de anställda på den kanalen. Och så den var ju illröd och revolutionär redan från början. Ja, jag tror att om jag inte minns fel så enligt de här opinionsundersökningarna de gör inom public service så hade Miljöpartiet haft egen majoritet om svenska folket var som public service. En sak som jag tror många som står här och lyssnar har märkt av, det är den tilltagande censuren i sociala medier. Vi märker hela tiden hur budskap försvinner, hur algoritmer skräddarsys för att vissa åsikter inte ska få komma fram i den allmänna debatten. Och varför är public service så viktigt? Varför är den här censuren så farlig för yttrandefriheten? Sociala medier menar du? Vad säger jag? Du sa public service. Jag menar sociala medier, ja, självfallet. Jag förstår det. Ja, det är naturligtvis otroligt viktigt eftersom det är den nya plattformen där nya aktörer, både personer och organisationer, kan komma fram på något sånär lika villkor. Och sociala medier idag, och då pratar jag om Twitter, jag pratar om Facebook, om Googles olika tjänster, kanske YouTube framförallt, är ju dagens motsvarighet till vad dagstidningen var för 50 år sedan eller 100 år sedan och vad torget, agoran var på romarnas tid och på grekernas tid. Det är där man kan mötas, det är där man kan utbyta politiska åsikter. Och får man inte vara med här, då har man de facto ingen yttrandefrihet. Då är den beskuren så, i sån milda grad att man inte längre kan anses ha sin yttrandefrihet garanterad. Så därför är det så viktigt att det inte censureras på de här plattformarna. Och det här sociala medier, internet lovordade ju när det kom som en revolution för vanliga människor att göra sin röst hörd. Men som vi ser idag så är inte det fallet. Och det här går ju lite in återigen i vänsterns marsch genom institutionerna. För att det är inte så att några lagar säger att de sociala medieföretagen ska censurera. Det är ingen politiker som har sagt det, ja, i alla fall inte med ett lagförslag. Men trots det så sker det. Och det här går ju igenom på många områden. Även i bankväsendet är det så. Folk vägras bankkonton. Och det har skett någon slags internalisering av de här vänsters principer. Om du bara snabbt, som sista fråga är, kan reflektera kring det. Ja, visst är det så. Jag menar, många människor tror ju att om man är kapitalist, man är företagare eller något sånt där, då är man höger och inte vänster. Men de här sociala medieföretagen visar att det är precis tvärtom. Och de är ju rätt öppna med det. Alla de här som leder de här stora sociala medieföretagen, att de är också vänsteraktivister. Det var ju något som Twitters vd Jack Dorsey sa i en intervju bara häromdagen, att ja, vi är, alla som jobbar på Twitter är vänster. Men det här har förstås ingen inverkan på att vi censurerar konservativa och nationalister på vår plattform, sa han då, vilket naturligtvis inte stämmer. Och samma sak gäller för de andra plattformarna, Facebook, Google. Det här är personer som har jobbat intimt med till exempel Hillary Clintons kampanj till att bli president. Så att de här företagen styrs ju av
vänsteraktivister i någon mening. Det är ju därför det är så viktigt att vi måste säkerställa, och vi föreslår ju även på laglig väg att man ska säkerställa att det ska vara yttrandefrihet på de här plattformarna. Att man inte ska kunna censurera mot åsikter som man inte gillar på de här plattformarna. Just det. Och med det så avslutar vi kulturutfrågningen och byter roll här helt plötsligt. Ja, nu är skon på den andra foten. Precis. Som det heter. Får du ge igen. Nu, exakt. Och som Per sa, nu byter vi roll här. Nu blir jag utfrågare och nu ska jag fråga ut Per om hur Alternativ för Sverige vill dränera det politiska träsket. Och då tänkte jag att som inledningsfråga här så får du träsket. Ja, det politiska träsket är inte helt lätt att definiera just eftersom det är träsk. Det är precis som att du sticker ner handen i träsket och får upp en sörja som du inte riktigt kan urskilja. Men det är delvis det som Marcus har pratat om. Det är kulturlivet. Hur kulturlivet har växt ihop med partierna och staten. Det handlar om hur media har växt ihop med staten. Hur partierna har blivit en del av staten. Och hur alla de här intressenterna, människorna, institutionerna sitter i knät på varandra. Hur de är beroende av varandra och hur de utnyttjar varandra på olika vis. Så att det är väl det korta svaret på politiska träsket. Mm. Och en stor del av vårt demokrati- och politikerprogram, som är ett av våra huvudprogram, en av våra viktigaste frågor tillsammans med återvandringen, det är just hur man ska göra partierna, igen göra dem så att säga, beroende av sina väljare och medlemmar. För det kan man ju inte säga att de är idag. Hur tänker vi där? Dels som du skulle kunna beskriva så att det förlopp där de har gått från att vara medlemsstyrda organisationer till att nu bli någonting annat. En jätteviktig punkt i det här är hur många människor som är medlemmar i politiska partier. Idag är det knappt 3% av svenskarna som är medlemmar i ett politiskt parti. Det innebär att det är knappt 3% som har inflytande över partiernas politik de bedriver och de listorna de sätter. För att de människor ni har att välja på när ni går till valurnorna, det är de människor som de här 3% har sagt att ni får rösta mellan. Det finns inga andra oberoende kandidater som kan komma in i Sveriges valsystem. Så det är den ena biten. Och anledningen till att det bara är 3% som är medlemmar idag, det handlar ju såklart om att det finns en enorm klyfta mellan politiker och folk. Folk känner uppenbarligen inte att det lönar sig att engagera sitt politiskt parti. Och det här vet partierna om. De har gjort det här självmant. De vill ha det så här. De vill styra helt själva. Och ett av sätten de har gjort det här, det är genom att se till att de själva finansieras till 90% av staten. Det är alltså våra skattekronor som partierna tillsammans har beslutat om i riksdagen ska gå i partibidrag. Flera miljarder på en mandatperiod som går direkt in i partiernas kassor och göder en enorm apparat. Det har blivit en industri, det har blivit lite av en egen klass, en aristokrati eller en adel. Så vi har alltså tusentals politiska tjänstemän. Vi har hundratals heltidsarvoderade politiker som inte vill något annat än bevara det systemet, för att det är deras födkrok, det är deras yrke så att säga. Mm. Och du har ju också jobbat på insidan av det här. Du har ju varit politisk sekreterare i riksdagen, så du har ju sett att det här från insidan. Och skulle du som en konsumentupplysning för tittarna och åhörarna kunna berätta om vilka enorma förmåner som Sveriges riksdagsledamöter har gett sig själva? Och som jag tror många svenskar inte har någon aning om vad det är de faktiskt har erbjudit sig själva. Jag är helt övertygad om att vanligt folk inte har koll på det, för att i så fall hade vi haft en revolution i Sverige. Det är jag nästan säker på. Folk hade blivit flyförbannade om det här var allmänt känt. Men om man börjar med riksdagen som byggnad, så kan man säga så här att ungefär 4 månader per år så står riksdagen helt tom. Riksdagsledamöterna är lediga nästan en tredjedel av året. Då är det helt tomt, de är inte på jobbet, de är hemma eller Thailand eller var de än håller hus. Men en stor del av det vi pratar om som är ett problem med det politiska träsket, det är just det här att det har blivit en klass, det har blivit en yrkeskår, ett litet skrå för sig självt. Och en av anledningarna till det här är lönesättningen i riksdagen. Man kan idag, helt utan några som helst meriter, genom att lisma i partierna, genom att vara lojal till partiledningen, genom att hugga kniven i rätt rygg i politiska spelet, så kan man manövrera sig fram. Och man kan göra det helt utan att egentligen kunna bidra med någonting. Samtidigt så får man en väldigt hög lön för det här. När du väl kommer in i riksdagen så tjänar du nästan 70 000 kronor. Det här är mer än 99% av svenskarna tjänar. Det är alltså, politikerna är idag alltså enormt, de lever i en separat verklighet kan man säga. Som vi andra svenskar inte delar. Och lönen är bara en av förmånerna de har.
De har ju reseförmåner, de får åka gratis vad de vill. De åker taxi. Jag menar, vilken vanlig svensk åker taxi bara när man ska ut och besöka en verksamhet eller liknande. Jag får åka buss eller tunnelbana eller vad det nu kan finnas för färdmedel. Men det gör inte de. Det har funnits ledamöter som har åkt taxi för hundratusentals kronor per år, ska jag tillägga. Utöver det här så bor de isolerat. De bor i exklusiva lägenheter mitt i centrala Stockholm. Lägenheter som kostar miljontals kronor och åter miljontals kronor. Alltså lägenheter som de flesta svenskar bara kan drömma om. Och ett sätt som vi vill använda oss av för att förändra det här och få bättre politiker, för det är det vi behöver, det är ju att förändra valsystemet. Kan du berätta lite grann om Alternativ för Sveriges tankar på det området? Ja, det är ju högst aktuellt för oss i de här dagarna, för nu har förtidsröstningen börjat. Men valsystemet i Sverige idag är riggat. Det är riggat för politikerna själva och för partierna. För de stora partierna, jag ska börja med att förklara valsystemet, men alla partier idag har varsin valsedel. Det är ett jätteslöseri med papper, pengar och det är en enorm logistik bakom det hela. Men det här gör att de stora partierna, de får sina valsedlar automatiskt utdelade i vallokalerna. Så alla kan ta Socialdemokraternas eller Moderaternas. Men för mindre partier gäller inte det här. Och det finns en anledning till det. Det är för att de etablerade partierna vill inte ha konkurrens. De vill inte ha in nya krafter i riksdagen. De vill inte ha någon som synar dem i kammaren. Men det är också så att politikerna har blivit tvungna att lyssna lite på folket. De har instiftat ett personvalssystem. Men även det här personvalssystemet är riggat för partierna. De vill ju ha den listan de har satt. De vill inte ha in folk som står långt nere som kan vara bråkmakare. Jag tror att förra riksdagsvalet så var det 12 personer där de här personvalen överhuvudtaget gjorde någon, spelade någon roll överhuvudtaget av 7,5 miljoner röster. Så att det är ju ett helt klart ett riggat system. Det vi vill göra istället är att vi vill ha en enda valsedel. Systemet finns i Finland, det fungerar alldeles utmärkt. En enda valsedel, det gör alla partier likvärdiga, lika rättigheter, lika villkor på valdagen. Och vi vill ha ett absolut personvalssystem. Man måste välja en kandidat. På det här viset så får också människor någon som de har valt, någon som man har en mer personlig relation till, någon man faktiskt kan kontakta och ifrågasätta om de inte lever upp till den politiken de gick till val på. Så det är de stora bitarna. Just det. Jag tänkte vi skulle lämna politikerna för en stund och prata om myndigheterna i Sverige. I Sverige har vi ju inte längre vad som kallas tjänstemannansvar. Det försvann ju på 70-talet. Och i Sverige har vi ju inte heller det som kallas ministerstyre. Och ministerstyre innebär alltså att ett statsråd, en medlem i regeringen, kan gå in och direkt ge order vad en myndighet ska göra. Men det har vi alltså inte i Sverige. Och vi har inte tjänstemannansvar. Så då är min fråga, vem tusan tar ansvar för myndighetsutövning i det här landet egentligen? Det korta svaret är att det är ingen som gör det. Utan det här är ett sätt som politikerna har frigjort sig från ansvar. Man kan inte ställa någon tjänsteman till ansvar för fel de har begått. Och politikerna kan alltid säga att ja, men vi kan inte göra någonting för vi har inte ministerstyre i Sverige. Och det här är ju inte minst uppenbart när det gäller invandringspolitiken. Vi minns alla asylaktivisterna på Migrationsverket som automatiskt gav uppehållstillstånd till syrier. Och det här är ett enormt problem. Vi vill ju inte bara ha tjänstemannansvar. Vi vill lämna riksrätt för de politiker som begår brott i Sveriges riksdag. De som bryter mot grundlagen eller bryter mot andra lagar. Men för de tjänstemän som missbrukar sin roll, sitt ansvar och stiftar beslut som inte ligger i svenska folkets intresse, de ska självfallet också straffas. Och där är tjänstemannansvaret en jätteviktig roll. Mm. Och i många fall fungerar ju myndigheter och landshövdingeposter och så vidare som en slags reträttposter för cronies till politikerna. Deras bundisar som har gjort bort sig eller inte längre fyller något syfte. De får någon slags högavlönade reträttpost i samhället. Vad ska man säga om det här systemet? Alltså, kan jag ta ett aktuellt exempel. Jag läste i tidningen för några dagar sedan om Stefan Löfven som helt plötsligt börjar rodda om i sin administration. Där statssekreterare som är oroliga att sossarna ska göra ett katastrofval helt plötsligt får opolitiska tjänster. Alltså tjänster som inte försvinner efter valet. Man gör sig alltså säker på att fortsatt ha en inkomst även om sossarna tappar stort. Och det här är ju bara ett exempel på det du nämner. Men det är inte bara så att det är inom till exempel socialdemokratin. Det här är ett system och ett fel som förenar hela etablissemanget.
För att sossarna kan lika gärna väl utnämna en avdankad moderat till landshövding eller chef för någon värdelös myndighet som inte gör någonting förutom att betala löner till generaldirektören. Så att det här är ett system där alla har nytta av det, och det finns en förståelse inom etablissemanget att man håller sin egen om ryggen oavsett partifärg egentligen. För alla är med och alla tjänar på det här längden. Det är ju deras reträttposter som du nämnde. Det är på det här viset folk kan göra bort sig och sen fortsatt få en lön ifrån svenska skattepengar. Mm. Avslutningsvis Per, någonting vi hör mer och mer om är ju lobbyism och korruption i svensk politik. Skulle du kunna förklara vad lobbyism är för något och varför det är ett stort problem för demokratin i Sverige? Alltså lobbyism är ju ett ord som de flesta nog har hört, men jag tror inte folk riktigt förstår på vilken nivå lobbyister arbetar. I Sverige finns det en enorm lobbyistindustri, men de benämner sig inte som lobbyister. Det finns inga företag som säger att vi är ett lobbyföretag. Det existerar inte. Utan det här handlar om PR-firmor, olika intresseorganisationer. Det kan vara Svensk Skog eller det kan vara Bilsweden eller vilken som helst. Alla de här använder sig av lobbyism. Och det man gör är, och det här hänger ihop med att, ska jag ta från början faktiskt, för att det hänger ihop med att svenska riksdagsledamöter har en väldigt svag roll. Det är väldigt svårt för en enskild riksdagsledamot att ta egna beslut och skriva väl underbyggda motioner. Och det här utnyttjar lobbyisterna. De vet det. De kommer med färdiga förslag till politiker, ibland helt färdiga motioner, alltså helt färdiga lagförslag som de delar ut till folk de vet är lättpåverkade. Och som de sen lämnar in i steget namn utan att man ser den ursprungliga avsändaren. Och det här är ett jätteproblem. Och det finns även många politiker, många riksdagstjänstemän och ministrar som direkt efter de har lämnat politiken går över till den här lobbyistindustrin. Och det här gör ju såklart att de har ju enormt mycket kontakter, de har inflytande, de är kompisar med de här människorna som fortfarande sitter i riksdag och regering. Och det gör att de får ett väldigt inflytande på de här människorna. Det här är ett enormt problem för demokratin. Vi vill ju införa en obligatorisk registrering av lobbyföretag. Sverige har varit väldigt naiv på det här området. De flesta länder i världen har det här. Till och med OECD har kritiserat Sverige för att vi ser så lätthänt på lobbyism att vi inte tror att det finns. Att korruption inte skulle vara någonting som finns i Sverige. Men vi vill ha en obligatorisk registrering av lobbyföretag. Vi vill att riksdagsledamöter och regeringsministrar och andra företrädare för staten ska vara tvungna att redovisa när de har träffat dem. Så att vi vanliga svenskar vet vems ärenden de egentligen går. Är det vårt intresse de representerar? Eller är det storbanker eller storföretagens intressen? Det här är jätteviktigt. Mm. Tack så mycket för det Per. Då rundar vi av den här utfrågningen. Och så ska ni få lyssna på partiordförande Gustav Kasselstrand. Tack så mycket för det, Marcus och Per. Tack för den redogörelsen om hur vi vill dränera det politiska träsket i Sverige. Och om vår redogörelse för kulturpolitiken som i årtionden har varit kapad av olika kulturmarxister. Vi befinner oss ju just nu i, ja vad ska vi säga, historisk mark. Dalarna är ju berömt för att ha varit med och startat Gustav Vasas uppror mot Kalmarunionen 1521. Och visste ni bland annat att, eller är det någon som vet var Livgardet har fått sitt namn ifrån? Regementet Livgardet som jag själv tillhör. Är det när Gustav Vasa reste till Dalarna för att samla dalkararna, så avdelade dalkararna de så kallade 16 smockemän som blev Gustav Vasas livvakter. Det var alltså dalkararna som stod för Gustav Vasas beskydd. Och de här 16 smockemännen, de utgjorde hans livvaktskår och blev sedermera livgardet. Alltså livvakten till Gustav Vasa. Så även om det här är ett Stockholmsregemente nu för tiden, så har det här regementet fötts, säger alltså myten och legenden, i Dalarna i samband med hans befrielsekrig mot dansken och mot unionen. Och det känns ju, åtminstone för mig som historieintresserad, väldigt roligt att vara här i Dalarna, eftersom vi har ett eget uppror att åstadkomma. Vi har ett eget uppror som vi ska starta, och det är uppror
mot korrupta politiker, uppror mot massinvandring, uppror mot den europeiska unionen. Nu är det inte den nordiska unionen utan den europeiska unionen som vi ska starta ett uppror mot. När vi kommer in i riksdagen den 9 september så är det ett uppror mot överheten och för vanligt folk som alldeles för länge har gått utan en röst, gått utan ett alternativ. Vi är alltså upproret för dem, för svenskarna som så länge har blivit behandlade som någonting som katten har släpat in. Vi har blivit behandlade som andra klassens medborgare i vårt eget land. Och jag frågar er, kullor och masar, vill ni vara med på det här upproret? Ja! Ja, så ska det låta! Då startar vi det här upproret från Dalarna, precis som Gustav Vasa gjorde. Och inga jämförelser i övrigt med vår store kung Vasa. Men jag vill vara en del av de här som startar upproret. Och det känns som att Dalarna är redo. När vi känner historiens vingslag, när vi tittar tillbaka, så inser vi att vi kan och vi kommer ha möjligheten att skriva politisk historia 2018. Det är alltså på oss det hänger, inte någon annan. Det är inte någon annan som kommer att lösa våra problem. Utan vi har sett i årtionden hur problemen bara växer och växer och växer. Och det finns ingen som kliver fram och tar ansvar. Folk bara sitter och gnäller och politiker lovar val efter val att det här valet ska vi komma till rätta med problemen. Det här valet så blir det bättre. Men det blir inte det. Och vi måste alltså se sanningen i vitögat att politikerna har svikit oss. Svikit oss alldeles för länge. Jag tycker faktiskt att det är skamlöst av socialdemokrater att stå här helt öppet i Falun och låtsas som att det är de som ska ta ansvar. Och titta på vad det är de har gjort för Sverige. Nej, men titta på Falun. Titta på Falun där vi befinner oss nu. Eller titta på grannkommunen Borlänge. Eller varför inte någon annan kommun i Sverige där befolkningen byts ut. Där antalet så kallade särskilt utsatta områden, alltså no-go-zoner på vanligt språk. Särskilt utsatta områden har ökat kraftigt. I den första mätningen så var det 15 områden som var regelrätta no-go-zoner. Och över 50 var utsatta områden, det vill säga invandrargetton för vanlig svensk. Idag så har man gjort den här mätningen igen och det har växt. De så kallade no-go-zonerna, eller särskilt utsatta områden, är 23. Det är alltså ett samhälle som kollapsar mitt framför oss. Vi kan se det här med egna ögon. Vi behöver inte lita på politikerna längre, för vi ser ju själva när vi är ute på stan, i Falun till exempel, hur befolkningen byts ut. Det är en helt annan stad jämfört med hur det var för kanske bara 15-20 år sedan. Det behövs alltså ett uppror, ett demokratiskt uppror. Som Gustav Vasa gjorde, som Donald Trump gjorde i USA. Som Nigel Farage gjorde med Brexit-kampanjen i Storbritannien. Eller ett uppror som Viktor Orbán har gjort i Ungern. Ett uppror som just nu sker i Österrike. Med FPÖ som har gått in i regeringen. Eller ett uppror som bubblar i Frankrike. Där Marine Le Pen och Nationella fronten gjorde det starkaste valet någonsin förra året. Uppror bubblar inte bara i Sverige utan i hela Europa. Men i Sverige behöver ett uppror. Och Sverigedemokraterna är tyvärr inte vårt uppror. Det är inte vår demokratiska revolution. Det var en bit på vägen, Sverigedemokraterna. Jag medger det. Och väldigt många av oss har bakgrund i Sverigedemokraterna. Men det är inte det uppror vi behöver. Utan vi behöver någonting som på allvar kan dränera det politiska träsket. Konfrontera dem. Ett parti som inte kommer in och ber om ursäkt för sin egen existens. Så jag frågar er återigen, kullor och masar, är ni med på det här upproret? Ja! Ja, då ska jag göra allt jag kan för att leda det här upproret tillsammans med er. Vi befinner oss just nu i valrörelsens slutskede. Vi går in i valrörelsens slutskede. 2018 års valrörelse kan komma att bli historisk. Alternativ för Sverige knackar på riksdagsporten. Ljuga visade igår med 4,8% till övriga partier att vi mycket väl kan vara över spärren redan nu. Och det här, det kom inte gratis. Det kom inte lätt eller enkelt. Utan det är en folkrörelse som vi håller på att bygga upp. Med mycket små resurser har vi ändå lyckats mobilisera tusentals människor över hela landet som just nu är ute och fyller på valsedlar i vallokaler eller delar våra valfoldrar. Det är alltså en folkrörelse i ordets rätta bemärkelse. Och vi är också en folkrörelse på internet, på sociala medier.
vår motsvarighet till antikens forum, där den politiska striden utspelar sig. Det kom en så kallad varningsartikel idag i Dagens Nyheter som Svenska Dagbladet snabbt följde på, där man varnade för att de där Alternativ för Sverige, högerextremisterna och högerpopulisterna Alternativ för Sverige, dominerar på Facebook. Jag säger tack så jättemycket. Tack för att ni hjälper oss att dominera på Facebook. Media, de är livrädda. DN skriver rätt ut att AFS är större än Socialdemokraterna på Facebook. Vi får fler interaktioner på Facebook än Socialdemokraterna. Vi dominerar tillsammans med Sverigedemokraterna. Vi är folkets röst. Vi förlitar oss inte på gamla lögnmedier för att få ut vårt politiska budskap. För att de tystar ner i stort sett hela tiden. Och om de inte tystar ner, ja, då förvränger de ett budskap till oigenkännlighet. Fullständigt vänder de upp och ner på det man har sagt. Och de marinerar varje artikel med olika laddade epitet som rasism och högerextremism och högerpopulism. Men ärligt talat så bryr jag mig inte om det där. Jag är inte så svag att jag behöver förlita mig på mediernas acceptans för mitt eget välmående eller min egen övertygelse. Jag bryr mig inte det minsta. Tvärtom så blir jag bara ännu mer motiverad när jag ser hur medier och politiker kämpar mot Alternativ för Sverige. Det är själva essensen i det här upproret, det demokratiska upproret som vi vill åstadkomma. Att det finns ett etablissemang, det är högst verkligt, det finns ett politiskt och medialt etablissemang som med näbbar och klor försöker försvara sina positioner mot en uppstickare, en utmanare som Alternativ för Sverige. Som lyckas att på nya sätt och med nya vapen utmana deras maktpositioner. För vi är smartare än dem. Vi har inte lika mycket pengar som dem. Men vi måste vara smartare än dem. Och det är där vi visar att vi är. För ett halvår sedan så var det i stort sett ingen som räknade med Alternativ för Sverige. När vi lanserade så, ja, då vill man skratta bort oss. Och nu står vi alltså och knackar på riksdagsporten. Det har gått mycket fort. Och sen ska syndaren vakna. Och jag vill också avslutningsvis säga att vi är inte som de andra politiska partierna. Vi är inte här för att bara prata och sen så packar vi ihop och åker vidare. Utan vi är här för att lyssna på er. Och vi önskar att alla kommer fram och träffar oss och hämtar valsedlar, valmaterial och berättar om den verklighet som ni lever i här i Dalarna och i Falun. För det är alltså själva problemet med många politiker idag, att de lämnar inte riksdagshuset. Och när de väl lämnar riksdagshuset då åker de taxi ut och har med sig presssekreterare, arméer av presssekreterare som stoppar vanliga människor från att komma fram till politikerna. Och frågorna ska ställas till presssekreterare, och om man ställer fel fråga som väljare då, för att vi är ju inte längre svenska folket utan vi brukar ju reduceras till väljarna i valrörelsen. Ställer man fel fråga så kommer presssekreterare direkt och bryter och säger att politikerna inte har tid längre. Vi är inte på det sättet. Vi har inga presssekreterare här, utan vi pratar direkt med er. Vi förlitar oss inte på medierna, utan vi är alltså här för att lyssna på er. Så stort tack Dalarna, stort tack Falun för att ni har kommit hit idag. Och vi ses kanske i Borlänge också, och framförallt här framme. Kom fram och hämta valmaterial. Tack så mycket! Svensken tiger inte.
Sverige, alternativ för Sverige.